それでリソロって今度やニュートリアペッサJa, jag gjorde så jävla mycket, men det gjorde inte jag alls, han också. Jo, men han tänkte på något som innan, tänkte till det. Så jag vet inte om det är det. Nu känns det som att han inte kunde göra det. Ja, det är sant. Han kastade man bara dit. Lät det här. Ja. Han bara, han kommer på. Kanske jag behöver ett nytt verktyg. Ja. Jag har ett vägrationslagen i sina jävla...